Ser härligt fräckt ut. Skrejen ser perfekt tillagad ut. Faller isär i lamellerna. Det är lite grann som vi sa innan oss, just det här. Här går man lite grann ifrån tänket med krångliga garnityr. Som är liksom individuella. Det här är mer liksom en naturlig uppläggning. Igen, måste man ju säga. Han tar även tillvara på formen och möjligheten med pilgrimsmusselskalet som är både vackert och bra att använda. Det blir spännande fin den också. Kommer där, ja. Trevligt. Den ska av där. Då är såsen till fisken och musklerna blir mätta i skalet. Är det såsen till fisken som är där i? Ja, precis. All right. Ska vi se om... Vi får kolla här lite hur han har skrivit receptet. Det är många olika varianter på... Väldigt vackert alltså. Ja, det var skrejslaget han körde lite. Han kör, ja, väldigt fin uppläggning. Ska jag slå på lite grann av såsen här? Så låter vi den vara kvar lite grann. Distinkt röksmak. Absolut. Men det är lite Johan, han jobbar så. Vi har ju smakat Johans mat många gånger. Ja. Han har klara, tydliga smaker. Han vet exakt hur smakbilden ska vara. Mm. Och väldigt fräscha uppläggningar alltid. Spännande anrättning. Vi väntar in honom. Ja, yep. Han är där uppe nu. Han brukar alltid precis smyga upp med någon liten sås. Specialare. Absolut, kom med. Stefan tittar lite argt på honom. Ja, vi väntar. Mm. Här kommer han ju. Johan Börkius. Trevligt. Här kom såsen ändå. Så vi, hade, ja. Vi tog på den först där. Ja, ja, det, ja. Men det är som vanligt. Var det rätt eller var det fel? Nej, det var jätterätt. Mm. Man ska hälla över lite av den där smöret. Så när det blandas med såsen blir det supergott. Hur tycker du dagen har varit? Ja, nej, jag tycker att klockan har gått fort. Men vi har jobbat jävligt fort själva. Så vi har legat ganska bra till, måste jag säga. Jag har haft bra träningslokal. Mm. Mm. Mycket spring. Du är nöjd? Ja, jättenöjd. Berätta hur du tillagar skrejen. Först lägger jag in i en rimlag. Saltvatten och alger. Sen får den ligga där i en 3-4 timmar. Och sen av den lagen så silar jag bort algerna. Spär med lite mjölk. Kör upp den till 80 grader och så häller jag på den på fisken. I ett bläck. Och så skjuter jag in den i ugnen så. Perfekt tillagar den ju. Ja. Mm. Det är ju fantastiskt att se. Och slagen här kör du bara på... På hällen, så den får lite. Mm. Precis, det blir en lite annorlunda tillagning där. Ja, precis. Just med en lite nötigare yttre. Precis. Som en liten kontrast. Har jag tänkt att du ville att det skulle vara. Ja, precis. Johan, vi har ätit din mat rätt många gånger. Och den är alltid, ja, alltid god. Och du har ju... Du har alltid någon härlig förklaring till hur du kom fram till kombinationerna så. Mm. Ja. Nu kallar du det havsskjuden då, denna gången. Ja, men jag vill att den här tallriken, hela det här kittet här, man ska få känslan av hav. Mm. Gurkan har jag valt att stansa ur, bara för att man stansar bort skalet. Bara för att det ska bli den här blöta, inte så mycket tugg. Så att det, ja, blöt, havigt, alger. Jag tycker det är väldigt tydligt det du säger, tydliga och smaker. Sen i musslan där, det ska vara det smöriga, fylliga, runda i rätten. Den så tillsammans med pilgrimsmusslan så tycker jag det är en pricken över iet. Väldigt gott. Väldigt, väldigt, väldigt gott. Men du tycker om att röka, eller ha rökenslag? Ja. Ja, det är ju svingott. Mm. Den här rätten är ju en tydlig... Bakeusrätt, tycker jag. Ja, definitivt. Ankan, hur kändes det? För där blir man ju lite mer låst, kanske. Ja, det hade ju varit 1000 gånger lättare att lagt allting på tallrik än bära ut med fat och stå och tranchera inför juryn. Men ja, det tog man sig väl igenom. Men var det själva trangeringen som var knepig eller var det att kombinera när du får förutsättningen att det ska vara lök, spetskål och potatis?
Ja, man försöker ju göra så att alla smaker som spetskålen där tillagar med lite apelsinskal och ankan späckar man med lite lök och sådär, så man försöker få in som en röd tråd i allting. Mm. Den grejen är väl inte så svår, tycker jag. Det var väl lite klurigt om man skulle lägga allting på fat och det skulle gå ut och någon annan skulle lägga upp det hit och dit. Om det tippar, hur noggrann är de? Och, ja. Jättegott. Du visar att du har en stor respekt för alla råvarorna som du har jobbat med i fiskanrättningen. Vackert, intressant och jättetrevligt. Mm. Det enda vi kan säga nu är lycka till och ditt öde ligger i juryns händer. Varma applåder för Johan Bakéus. Bra jobbat. Tack. Bra jobbat.